Ja, herregud Kasper, vilken spänning ni bjuder på där ute. Hur känns det nu med den här sena kvitteringen? Nej, men det här är ju ishockey som bäst. Det är bara att komma på nytt och vi gör nästa mål. Hjälper det att det här blir mer och vara ledsen för det här målet. Det är ishockey det här. Har ni orkat pumpa på? Ja. Det är inga problem. Vi orkar skrinna mycket bättre än motståndarna. Känner du att det är Finlands tur i år? Nej, jag säger nog det. Nu måste man ju tro på sig själv. Jäklar vad positiv det. Ja, men alltså, vad kan man, hej? Det är det som mäts det här. Vem som kan ta på nytt det här och det här spela ishockey så bra de kan. Ja, det är härligt. Bra, tack, hej då.